Producent kvinna som jag har följt länge och är en stor beundrare av, givetvis, Anna Wallmark. Jag tänker att vi börjar med en stor applåd. Jag kommer ju då från Skellefteå. Jag vet inte om någon här är från Norrland. Och där har man väldigt mycket tid. Jag har alltid känt att jag ville komma ifrån den lilla staden bara för att jag tyckte att det var så få som jag kände mig likasinnad som. Så då såg jag en filmskola i New York och jag bara, dit ska jag. Men då hade jag en mamma som var lite snabbare än mig. Jag bara, hitta en annons till Stockholms filmskola. Ska du inte söka den här först? Vilket jag gjorde. Och kom in. Det var så skönt att komma hit och träffa massa likasinnade som gillade det jag gillade. Det som gjorde mig glad när jag gick filmskolan, det var just folk som var där, antingen gästföreläste eller var lärare, jobbade i, liksom, i branschen. Och liksom ta rygg på dem. Det var liksom det bästa, tycker jag. Jag testade ju också. Också på filmskolan fick man ju testa vara ljudtekniker och fotograf och allt det där. Men det blev alltid att jag, och regissör, jag har testat det också. Jag drog mig alltid bakom, ville liksom vara produktionens mamma. Producenten är med från första lilla början, från fröet. Och kan ju också fånga upp någonting. Alltså allt från en tavla, en utställning, en annonsen. Man hör någon säga någonting. Och då att få äran att kanalisera ut det ihop till sin egen vision. Det är det mest maxade man kan göra, tycker jag. En producent är väldigt kreativ. Även då, ja, när man läser ett manus, även om jag då tänker i siffror. Också att man liksom kan göra rätt prioriteringar och se till att rätt peng hamnar framför kameran. Så att på så sätt är du med och bygger ihop ett helt universum. Man är en del i hela helheten. Med en producents list, reg pengar på rätt ställe. Och en såklart bra content, bra innehåll eller något bra att berätta. Och sen såklart bra team och regi. Då kan det ju liksom gå hur långt som helst. Mm. Och många av de serierna som jag gillar, då utgår man från att bygga karaktären och det. Alltså det finns en premiss. Men sen är det liksom karaktärerna som måste bli kött och blod och ha en hel värld, ett universum. Och jag tycker att Portkod är ett väldigt bra exempel. De ska ta studenten och sen så händer något som liksom ritar om hela förutsättningarna för hela serien. Jag ska bo här. Du är för fan helt jävla dum i huvudet ju. Kan inte du bara vara på din del av lägenheten och så jag på min, så behöver vi inte snacka med honom. Mitt toppen. Du börjar prata med honom. Men jag kanske inte är som du. Jag tycker att det, hela den här världen vill man liksom vara i. Vi har liksom tagit utsnitt men ändå gjort lite larger than life. Saltat lite extra. För att för mig handlar det mycket om att man vill ju ha en vardag men ändå kunna fly i något när man tittar. Så att jag tänker att det är också en del av en producentroll, tycker jag. Att liksom hjälpa till och våga kasta in sånt här i berättelser. Så att det inte bara blir, ja, här bodde de och så var allt bra och... Utan våga ta i, för att det handlar ändå om känslor, tycker jag. Mycket handlar om att nätverka och vara social kameleont. Farang är ju ett modernt ord. Det betyder en viting i Asien, en europe i Asien kan man säga. Det är en far- och dotterhistoria om en ex-kriminell, Ola Rapace, som spelar Rickard. Som har liksom skapat en ny identitet, raderat sig själv, han finns ingenstans. Han är på flykt från sitt eget liv, kan man säga. Och plötsligt en dag dyker hans 15-åriga dotter upp och han förnekar henne, så hon hamnar i trubbel och sen så röjs hans identitet och hans förflutna kommer i kamp, kan man säga. Kan du inte bara svara, varför drog du? Jag var tvungen att sticka, okej? Jag vet att du ångrar att du kom hit, men jag är i alla fall väldigt glad för att du kom. Fara, you die, you die. Farang är något försök till att inte vara en klassisk crime. En svensk, ni vet. Inga namn nämnda. Men en vanlig svensk deckare. Jag tycker att producentjobbet är väldigt socialt. Det gäller ju liksom att dansa någon typ av vals. Tack ni som kom hit.